Ja, vi börjar kvällen med en random för MVP-boxen. Live står det där. Här har vi. Alla spots tagna i denna box. Så, då ska vi slumpa lagen. Kopierar vi. Kör vi två gånger först. Och tre. Nej. Vad han gjorde nu? Finns det kvar, tror ni? Ja, tur. Puh. Där har vi den. Nu ska vi se. Så. Och så klistrar vi in där. Så, där har vi lagen.